Magdalena Andersson är Sveriges nya statsminister och under voteringen så riktade Jimmy Åkesson, Sverigedemokraternas partiledare, ett starkt hot mot Magdalena Anderssons regering. Om Per Bolund får en ministerpost, ja då kommer Jimmy Åkesson väcka misstroendeförklaring. Och vi har med oss Jimmy Åkesson på länk. Varmt välkommen. Tack så hemskt mycket. Du har ju under dagen framfört ett hot mot Magdalena Anderssons regering att om hon väljer att ge Per Bolund en ny ministerpost så kommer du väcka en misstroendeförklaring. Varför? Men det handlar ju om hans kompletta misslyckande som klimat- och miljöminister. Vi har ju fortfarande inte löst ut frågan om slutförvaret för det uttjänta kärnbränslet. Och där har han ju systematiskt förhalat, obstruerat. Och det handlar ju i grunden om att Miljöpartiet inte tycker om kärnkraft. Och då vill man obstruera här. Och det är ju förlängningen ett jättehot mot hela energiförsörjningen. Och det är det som är bakgrunden egentligen. Sen har ju Per Bolund en lång rad andra brister. Men det är det som är den formella grunden för misstroendet. Vi vill inte, han gör inte sitt jobb, vi vill inte se honom på den posten igen. Hur är det, räknar ni med att kunna få stöd från era nya koalitionspartier, om man kan säga så, i det konservativa blocket för det här? En eventuell misstroendeförklaring. Jag räknar med det. Liberalerna har ju redan aviserat att man är beredd att stödja ett misstroende. Och i samband med det så sa även Moderaterna och Kristdemokraterna att de är beredda att göra det. Så att där är det ingen fara. Sen finns det ett antal lokala eller regionala riksdagsledamöter från då Kalmartrakten och Oskarshamn som det här ju handlar om. Som rimligen också, åtminstone i teorin, borde stödja en sådan misstroendeförklaring, trots att de då kanske tillhör regeringssidan egentligen. Men de kommer få det väldigt jobbigt, tror jag, på sitt lokala plan och i valet sen om de vill bli omvalda, om de inte stödjer en sån misstroendeförklaring. För att missnöjet med Per Bolund i Kalmar län och kring Oskarshamn är väldigt stort kopplat till just slutförvaret. Mm. Du säger att missnöjet är stort. Tror du att det här är någonting Per Bolund har märkt av eller tror du att han är chockad över den här eventuella misstroendeförklaringen? Han är ju redan anmält till KU för det här. Vi har haft uppe frågan vid åtskilliga tillfällen och de förhalar och begär in nya yttranden från alla möjliga instanser bara för att slippa ta i den här frågan. Och jag vet inte vad slutmålet är, om det är att kärnkraften helt enkelt ska tvingas lägga ner, därför att snart har vi då inget slutförvar längre. Man har ju då ett tillfälligt slutförvar på Oskarshamn. Och det vill regeringen nu då förlänga och utöka. Och det är ju Oskarshamns kommun helt emot. När man slöt det här avtalet någon gång för flera decennier sedan så var man väldigt tydlig med det att det här är tillfälligt. Det ska inte vara något permanent lager för uttjänt kärnbränsle. Och nu är det Miljöpartiet då försöker. Och det är helt orimligt. Så att här har han, jag är inte säker på att han ser det som ett misslyckande, för han gillar ju inte kärnkraft och han vill ju obstruera såklart, men det är inte det man ska göra som ansvarig minister. Mm. Det här skulle ju vara Magdalena Anderssons stora dag, men vi ser väl mer än någonsin att Socialdemokraternas regeringsunderlag minst sagt är bräckligt. Vad har du för kommentar till det vi ser idag här? Ja, men det är ju ingen som är förvånad egentligen och det är klart att man visste ju redan när Stefan Löfven avgick att nu öppnar man upp det här en gång till i någon mening. Att nu får vi ännu en statsministeromröstning. Då har man då lyckats ta sig igenom den. Men bara några timmar senare så ska man då rösta om budgeten och den kommer man förmodligen att förlora den omröstningen. Så att man får alltså, den nya statsministern får då alltså styra på en oppositionsbudget. Och det är visst. Hon försöker ju förminska det här nu och säga att det är inte så stora förändringar och jag kan styra på den. Men alltså det handlar om 20 miljarder som vi då fördelar om. Det är ganska omfattande faktiskt. Så att det är ju ganska unikt för svensk politik att man gör så. I andra länder så avgår ju regeringar för betydligt mindre. Men här kan man då styra trots att det är oppositionen som äger makten över det främsta styrmedlet man har som regering, nämligen statsbudgeten. Ja, Socialdemokraterna håller sig verkligen kvar, kan man säga. Jag skulle fråga om det. Är det det vi ser här, att Socialdemokraterna sitter kvar vid regeringen till varje pris? Men så är det ju. Socialdemokraternas inställning är ju alltid i alla sammanhang att det är alltid bättre att regera än att sitta i opposition. Och det är väl sant, säkert. Så att de är ju väldigt duktiga på att klamra sig fast vid makten. Mm. Och sen i eftermiddag så kommer ju då budgetomröstningen där då er budget eventuellt kan gå igenom. Och du nämnde ju den här. Men vad kommer det innebära
för Sverige tror du om den budgeten nu röstas igenom? Vad är det du ser som är positivt i den här budgeten? Men det är ju alltså, grunden och hälften av de här reformerna handlar om arbetslinjen. Men det handlar om arbetslinjen med ett socialt förnuft. Det vill säga att det ska löna sig att utbilda sig. Det ska löna sig att arbeta och slita hårt. Då får man lägre skatt. Samtidigt som vi inte gör några försämringar i trygghetssystemen. Inte vad gäller sjukförsäkringen, inte vad gäller A-kassan. Och det var väl det som många befarade när vi skulle sätta oss och förhandla den ekonomiska politiken med Moderaterna, att det skulle bli stora försämringar i just trygghetssystemen. Det blev det alltså inte. Så att det finns ett socialt förnuft kopplat till arbetslinjen som vi har varit väldigt måna om. Men sen blev det också sänkt bensinskatt. Det blev förbättrade pensioner för de allra fattigaste pensionärerna. Vänsterpartiet har ju nu gjort väldigt stor sak av att man har kommit överens med regeringen om förbättrad garantipension. Det ska då bli verklighet 2 veckor före valdagen, vilket är ganska anmärkningsvärt. Är det ett seriöst förslag eller är det rent valfläsk? Det får väl var och en bedöma, men det är ju inte seriöst, utan Vänsterpartiet har ju lurats här av regeringen naturligtvis. Däremot, om Vänsterpartiet röstar på vår budget, då får man faktiskt reella förbättringar för de fattigaste pensionärerna. Och det är riktigt. Mm. En annan sak som Vänsterpartiet skulle vara betjänta av om de röstar på vår budget är ju att vi nu tar tag i det här med delade turer. Ofrivilliga delade turer i framförallt kommunal verksamhet inom omsorgen, inom vården. Där anslår vi pengar för att möjliggöra ett borttagande av dem. Också ett krav som Vänsterpartiet har haft på regeringen. Så att det är inte en renodlad högerbudget vi ser här som Socialdemokraterna försöker påskina, utan det är en budget som är i hög grad mittenpolitik med ett starkt socialt förnuft. Mm. Ja, och det är ju den här budgeten kommer ju mest troligen då gå igenom, och så får Magdalena Andersson styra med en budget av er och Moderaterna och Kristdemokraterna. Hur stort är det att Sverigedemokraterna, att det är Sverigedemokraternas budget som styr Sverige? Ja, men det är ju jättestort för oss såklart, och en viktig milstolpe för partiet, men det är också viktigt för Sverige, för det här är ju första steget i den här riktningsförändringen som är så nödvändig. Här lägger vi extra pengar på rättsväsendet, vilket är så behövligt. Och en lång rad andra viktiga åtgärder som den här regeringen vi har inte mäktar med att göra. Så vi visar ju nu att vi är ett regeringsalternativ på riktigt. Vi kan komma överens också i svåra frågor och vi kan styra landet i rätt riktning. Och det är kanske det viktigaste som kommer ut av det här. Mm. Magdalena Andersson har ju redan haft en pressträff här, och hon pressades ju ganska hårt av journalisterna hur hon ska kunna styra och vilka partier hon ska kunna samarbeta med. Och då sa ju hon att Socialdemokraterna är ett parti som kan samarbeta, kanske inte så, men på något sätt i alla fall interagera med alla partier. Räknar du med några möjliga öppningar nu under tiden fram till valet från Socialdemokraterna mot er? Det säger så mycket om det här, för att allt är ju, det är bara ett spel allting. För tittar man i det som Socialdemokraterna kom överens med Vänsterpartiet om igår, så står det ju precis tvärtom där. Man ska inte samarbeta med Sverigedemokraterna. Och ändå så måste de rimligen räkna med vårt stöd för den här då pensionsreformen som de vill genomföra. Annars har de ingen majoritet för den. Så att, ärligt talat, jag förstår inte det här, hur de tänker överhuvudtaget. Utan det är så mycket ord som cirkulerar, och det är så många principer som är så oerhört viktiga. Och så handlar allting egentligen bara om att Socialdemokraterna vill behålla makten. Mm. Och vad har du för kommentar till att Centerpartiet nu indirekt då lyckas få Vänsterpartiet att påverka regeringen och er att påverka budgeten? Hon ska ju inte samarbeta med några så kallade ytterlighetspartier. Ändå indirekt blir det ju så att hon släpper fram er budget indirekt här. Ja, man tycker ju att det borde, till och med den mest inbitne centerpartist, vänsterliberal, borde ju någonstans nu se att det är faktiskt Annie Lööf som har drivit fram precis den här utvecklingen. Man sa efter valet 2018 i den här historiskt långa regeringsbildningen att man ska hålla då de så kallade ytterkantspartierna helt utan inflytande. Men nu är det alltså det är Vänsterpartiet som bestämmer vem som ska vara statsminister, och det är Sverigedemokraterna som bestämmer budgeten. Det är ju ganska fantastiskt, och det är ju mycket tack vare just Centerpartiets agerande. Mm.
Ja, men vi får väl sammanfatta på den punkten och så får vi se nu. Klockan 16 är då som sagt voteringen där vi ser vilken budget det blir som styr Sverige. Stort tack för att du kunde medverka på Riks, Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Och tack för att ni har tittat.